Ja, det är bra kämpat, Marcus. Utmärkt. Jaha, Filip Nilsson härnäst. Efter Filip har vi Rickard Benjen. Filip Nilsson. Han väljer tyngdstenen på 150 kilo. Filip Nilsson alltså. 23,5 poäng efter första 5 grenarna. 2 minuter. Ja, där har vi den, ja. Snyggt. Bra. Filip har fått upp den då. Bra. Här kom den. Oj, vad höjd på det lyftet. Mera gjort en sylt. Ja, kom igen Filip. Gott om tid. Kom igen. Kom igen nu! Ja, kom igen nu då. Just det. Upp i famnen. Upp på bänken. Nu drar vi in den. Ja! Ja! Bra! Nu behöver han hjälp. Han kommer att lyfta mer. Han ska upp stenen 3 gånger. Kom igen. Lite syreskuld. Ta det igen snabbt. Medan gjort en sylt. Sen kör vi. 30 kvar. Klart du ska upp med stenen en gång till, Filip. Kom igen. Det kan du. Nu Filip. Jukten. Ja, jag tackar för dig. Bra kämpat Filip. Jättebra. Jättebra. Ja, jag tror Filip leder nu. Rickard Benjen. 26 poäng efter 5 omgångar. Rickard härnäst alltså. Därefter Johannes. Rickard Benjen, därefter Johannes Hermansson.